Damer och herrar, man kan tänka sig så här, vad hände efter Wild Kids? Det var ju ett tag sedan när vi släppte finalen. Ja. Och ja, vi har ju mer godbitar att hämta från min barndom, om man säger så. Ja. Eller egentligen en godbit. Och det är, många vet inte det. Nej. Men jag har lärt mig av ett wildcard. Ja, exakt. Så egentligen vad som hände, ungefär när var det här, kanske 3 år efter Wild Kids tror jag, så ringer Ola mig och säger så här, tja, man vill vara med i ett program. Och jag sa ja. Och jag visste inte så mycket om programmet, men det här är då alltså resultatet av programmet så att säga. Precis, Hål i väggen heter det. Ja. Och ja, det var inspirerat av en så här japansk game show. Ja. Precis. Så att vi fortsätter att ta steg i din karriär och se exakt. Hur det här är ju på något sätt, nu vet vi hur kul han blev som han blev. Ja, men varför blev jag som han blev? Exakt. Mm. Varför är jag som jag är? Så att precis. Ännu en gång så har vi slagit oss ner i våran gamla soffa. Ja. Det känns bra. Ja, det känns bra. Verkligen, jag saknar den här nu. Mm. Ja. Det är nostalgisoffan det här. Verkligen, exakt. Det har redan blivit det. Ja. Så att, vad fan säger vi? Ska vi... Vi sätter väl igång. Ja, ska vi hoppa in i... Ja, jag kan säga att det här är inte en av mina starkaste, alltså... Moments. Det här, jag vet inte ens om jag har sett det här. Nej, inte jag heller. Jag tror jag har sett det här. Jag kommer ihåg att jag kollade på det här, tror jag. Ja. Men en grej som också är nice med det här, det är att vi har Ola med oss. Ja, det är klart. Ja. Alltså i rutan, om man säger. Ja, exakt. Så att Ola är med också. Vi skulle fan nästan ringt Ola och bett han. Ja, vi sätter igång. Ja. Okej, så det här släpptes 2008 då. Ja, så ett år efter Wild Kids sändes då. Exakt, så 2 år efter. Wow, det där är en sjuk sänd. Det är lite dålig kvalitet på den här. Ja. Åh, jävlar vad dålig kvalitet det är. Ja. Hej och välkomna till det han är. I väggen. Johan. Han är avskor. Känsliga tittare. Det kan förekomma kända svenskar i tajta silveroveraller i det här programmet. Och om det upplevs som att väggarna rör på sig, ja då stämmer det. Men kom ihåg, vi är professionella. Försök inte göra det här hemma. Är ni med? För nu ger vi en stor applåd till de tävlande som kommer här. Wow, här kommer de. Nu jävlar. Vad fan gör han Johan nu för den? Vet inte. Han gör ju humor och grejer. Han gjorde det här kaffe bärs. Ja. Är det Daniel Paris? Nej. Nej, han var inte aktuell. Så kul som Daniel Paris. Stjärnan Arash. Arash. Med sig har han från Basic Elements, Andrea Myrande. Vad i helvete. Och sångerskan från Sandblock. Har ni någonsin talat om någon av de här? Nej. Undrar vad de gör nu. Ja. Lite motstånd, så här kommer det röda laget! Det röda laget. Wow! Där har vi! Jävlar, det ser roligt. Du är bara en liten spindel. Och chefredaktören för Kamratposten, Ola Lindholm. Säsongens yngsta deltagare. Jävlar, student. Årets yngsta deltagare. Jag kan säga det bara... det var ganska speciellt, för efter Wild Kids så tackade jag nej till alla. Jag fick jättemycket, har jag hört om min farsa, jag kommer inte ihåg det själv. Det var jättemånga som bad mig vara med i program och så här, tidningar och allt möjligt. Men någon jävla anledning så jag tyckte inte om det, så jag tackade nej till allting. Mm. Men det här var en grej jag faktiskt tackade ja till, för att Ola ringde och sa då, kom igen för fan, det blir kul. Ja. Man tackar inte nej till Ola liksom. Nej, man tackar aldrig nej till Ola. Så, nej, det är en tumregel. När pappa ringer måste man säga ja. Ja, exakt. Så att, det var därför jag sa ja till det här. Vilket nu i efterhand kanske inte är det bästa. Rossa mot sådana laget. Jag tror på det när du säger det. Faktiskt. Vad har ni för egenskaper som gör att ni kommer att krossa dem? Vi har tränat på det här i månader. Ja. Hård träning i Tokyo i Japan. På hög höjd kanske? Precis, så vi är förberedda. Vad säger ni nu tjejer? Ni laddar också, Andrea? Jag är laddad. Jag är laddad. Ja. Wow, det lät lite skakigt där. Ja, men alla var nervösa. Vad säger de här då? Vad har du med? Ja, vi har inte tränat en enda dag. Nej. Inte en enda gång. Så jag valde in Ville här i laget. Det finns inget hål så litet som inte han går igenom. Och sen Erik för... de intellektuella kapaciteter han kan bidra med. Jag förstår. Ni ser ut lite som fantastiska trean. Ja, eller hur? Ja. Vilka håller ni på? Ja. Det står bara så här. Ja, men vi bara slängdes in i den här jävla studien. Det kommer gå till så här. En vägg med ett hål i kommer åkandes mot er. Ni ska med smidighet, mod och kreativitet försöka passa in det här. Jävla konstigt. Ja, det här är verkligen så här. Det här är Japan-program liksom. Ah, ja. Det är inte så svårt man tänker efter. Och Arash, jag hoppas du är med absolut, för du ska upp och tävla. Varsågod, det blåa laget börjar. Lagkaptenerna, Smisk och Holman.
Är det en i taget bara? Eller? Ja, det är en. Ja, för man kan vara två också. Okay. Lite både och. Okay. Samla all kraft du har, det kan du behöva, för väggen kommer nu. Som en stor fråga där på väggen. Jaha. Nej, vissa. Wow, vissa. Det där är ett läskigt hål. Wow. Det finns inget huvud. Vad gör han? Vad gör han? Han plockar ju som fan. Något. Ja, det är fast alltså. Det här är så jävla nationalvan alltså. Ja. Tyvärr, det blir inga poäng. Även om du var kvar så lossnade för mycket frigolit. Men det var bra försök. Jag undrar vilken tid det här sändes. Om det här var prime time eller om det var liksom så här, klockan 11. Ja, det är fan. Jag tror nog det var en bra sändningsstuck. Då tycker jag att du ska gå upp och visa vad du kan. Wow, är det bara Ola nu? Ja. Och jävlar. Han är en, det här gör en bra djungelman. Han kan ju... Saknar sin hajtan då, tycker jag. Skulle jag få med den? Jävlar, han är ung och snygg där. Ja. Mm. Oh, wow. Ja, det där har ju Ola. Kolla vad han pekar sådär. Alltså. Alltså han kan inte luta. Jo, jo. Oh! Där det! Jävlar! Ja, det där blir han replay på. Jävlar snygg. Ja, ah, shit. Åh, oh, han visar röven. Ja. Och direkt bara faller igenom i stil alltså. Ja. Det där är snyggt. Ja, han är jävla vad han är sjukt Ola alltså. Han, wow. han har så många talanger Ola. Men man hade inte förväntat sig något annat av Ola. Nej, egentligen. Det är så alltså. Man förväntar sig bara liksom ja. Proffsnivå från Ola. Ja, ja, ja. Bam. Högsta alltså... Atletiska förmågan av Ola. Ja. Och du tog dig igenom, det gör att du får 10 poäng och jag ger dig bonuspoäng också. Ja, bonuspoäng. Bonuspoäng också. Men man förväntar sig inte heller något annat från, alltså, från Ola liksom. Wow. Ja. 20 points. Han lyfter upp den lilla prinsen. Ja. Nu är det André och Malou. Och väggen kommer nu. Ja, det finns plats för att hitta allt möjligt. Fint att de ritar ut brösten också. Det känns ja. Lite... Wow! Wow! Den var ju duktig. Ja, verkligen. Ja, det var snygg. Ja. Inte lika snygg som Ola då, skulle jag prata. Ja, den där är ju graciöst. Ja, jävlar. Nu samlar ni chansen att ta igen lite poäng. Det är dags för en dubbelvägg. Och jag vill att Ville och Erik ska ta den. Är ni redo? Vi är redo. Kom igen. Nu kör vi. Bra. Ja, Ola peppar igång laget innan. Pussande lite på den. Nu är det Liv Snyder ska ut på sitt först, genom sitt första hål här. Ja, genom första hålet. Ja. Om ni båda klarar den så får ni 20 poäng. Han klarar Wild Kids-finalen. Carryar det laget i Wild Kids-finalen. Ja. Borde jag då får ni bonuspoäng. Utan problem. Alltså. Är ni beredda? Farbron och den lilla pojken. Bra. För väggen kommer nu. Jag ska bara jobba. Oh. Wow! Va? Det där blir omöjligt. Va? Du kommer igen. Ville går först. Wow! Vad gör han? Han... Ja, shit. Han gjorde inte ens ett försök. Ja, du gjorde det bra. Ja, jag bara slängde mig igen som det inte var något. Ja. Wow! Wow. Du gör ju några parkour moves. Ja. Av publiken, väggen. Dåliga tävlingsnerver bara. Ja, det gick inte bra för farbror. Ta det här för allvarligt, ja. Tror jag. Men alltså, man slappnar av så kanske går bättre. Fast du såg du att Ville var igenom? Ja, ja. Inspirerade det dig på något sätt? Ja, men det räckte inte. Nej, farbror måste du tänkte, wow, vilken tur han. jag har också backstory på det här, vad Ola sa. När han hade ringt honom, mm. Då hade han också sagt, han hade inte förklarat något vad det var. Nej. Han sa, du måste vara med på det för det blir bara, det är roligt liksom, det blir skoj. Han hade inte berättat att han skulle ha en as-tight silverdräkt på sig eller att det var något program överhuvudtaget liksom. Aha, så när han kom dit då, så han var ju lite smålack över liksom. Att det är så mycket farskring. Så jag fattar att han lackar alltså. Nu kommer jag att göra det lite krångligare, för jag ska ställa er inför en vägg som fungerar så här. Det är två dörrar på väggen, bakom ena dörren så finns det ett hål. Bakom den andra dörren så finns det bara vägg. Och för att välja den dörren som det finns ett hål bakom så måste ni svara rätt på en fråga som finns på väggen. Är du med? Alla får hjälpa till att svara på frågan. Men vem är det som ska möta väggen? Vill du ta det? Jag tar det. Andrea, stor applåd för Andrea. Ja, vilken hjälteinsats. Ja. Riktigt kul att se. Och så får ni 30 poäng om du grejer det. Är du redo? 30 poäng. Det känns som att de bara sprutar ut lite olika poäng. Ja. Det är inget system liksom. Nej. Hur gammal är Sveriges konung? 67. Jävlar, det är en poäng. Det går ju snabbt. Ja, 62. Vi bara tar någon. Nej, hon hade fel. Ah, nej, man är inte så gammal här.
Det hade ju lätt farbror tagit. Ja, det, ja här har, nu behöver vi farbrorns stora hjärna. Ja, det är nervös också alltså. Ja, kom igen nu då farbror! Ja, farbror, nu jävlar. Nu är du redo att tänka, Erik? Ja, bra. För väggen kommer nu. Hur bred är den här väggen? 4,0 meter eller 3,6? Han drar lite. 4,0! Nej, farbror! Det där var inget här för dig. Han gjorde en liten beräkning. Ja. Det där är inte sjuka för dig. Det är bara SMU. Ja, det där är ju ögonen. Jag hade en chockare kunnat. Ja. Vad är dina känslor just nu? Nej, det är dåliga tävlingsnerver. Är du nöjd eller missnöjd med Eriks insats? Missnöjd. Bra. Missnöjd. Ta med det, utvecklas och använd det. Ja, jag får ord här alltså. Det är inte som mina wildcard-synkar. Nej. Nej. Det bara säger något lättat. Alltså, jag får fortfarande kommit leende dock. Ja, det är det. Gör ni det extra snyggt, ja, då slänger jag in lite bonuspoäng. Det vet ni. Ja, det vet jag. Wow. Kan jag klara här? Armarna där borta. Känns ganska lätt. Nej, de åker. Nej, de åker. Ja, jävlar. Ja, det såg inte så svårt ut. Nej. För det är dags för er att ta trippelväggen. Varsågod och ställ er. Han vill ligga under ju. Man går ju hit med jävligt stukat självförtroende alltså. Ja, men det är nu du kan bygga upp det igen. Ja, det är sant. Bryt ner, bygg upp. Ja, kom igen nu då, farbror. Ja, farbror. Fan. Det är många som hejar på er. Det här, ja, det här tror jag kan bli stort alltså. Wow. Det är snabbt som fan. Hur ska vi göra nu då? Ner, Erik, ner. Kom igen nu, Erik. Ja, nej! Men han klippte bara en. Jo, det är fler ändå. Han klippte bara en pjäs i. Okej, okay, det klarar det. Jag ser inte den här. Den här försvinner. Wow, vad gör han? Där slog jag i huvudet. Ja, var det där? Gör du? Vad hände? Du åkte ner och slog i, nej, i skallen, tror jag. Jag får mig i alla fall en jävligt huvud, mycket huvudvärk. Alltså. Men vad hände på slutet? Du gjorde en headdip med Ville där. Ja, jag tyckte lite action måste vara in. Wow, what the fuck? Oh, Erik, du har fått poäng nu. Släpper det lite. Nej, nah, jag vet inte. Det var en ganska lätt den där. Jag tycker fortfarande att jag lider av dåliga tävlingsnerver. Ja. Ja, alltså, Ola reagerar snabbt. Fattar att det gäller att bygga på höjden. Men då säger jag att om jag ställer mig bakom, ja, då blir det mindre yta som vi täcker upp. Och... Nej, men det här med att sträcka ut armar och så, det är ingenting du jobbar med, utan du... Ja, tänk vad du kör med. Nej, men jag har fullt upp med liksom bara andas. Ja. Och Ville, vad känner du där uppe då, på höjden? Läskigt faktiskt. Det är det. Vad har jag läskigt. Nej, jag får ord i alltså. Jag har ont i huvudet där också. För mig. Ni får poäng och jag tyckte det såg väldigt bra ut. Och det innebär att ni har 60 poäng. Oh, jävlar. Ni har 30 poäng. Ja. Ni leder, ni ligger under. Men nu är det så här. Det är inte alls avgjort än. Nej. Ja, det fortsätter. För vi har kommit till den allvarliga delen. Det finns ingen allvarlig del i det här. Nej. Dödens väg. Dödens väg. Wow. Shit. Precis. Det kommer att gå till så att det lag som får möta den här väggen, om man klarar det, så har man vunnit hela tävlingen. Men om man misslyckas, då vinner det andra laget. Jaha, så det har ingen som helst betydelse med de andra tävlingarna. Och eftersom ni leder röda laget, då är det ni som har ödet i era händer. Ni kan välja och ta den här väggen eller skicka över det till det andra laget. Vad väljer ni? Ja, det är lätt att ta det. Nej, det är inte sjukt. Okay. Vi är inte lagledare. Vi tar väggen. Ja, vi fixar det här. Det är bra, för det kommer att gå till så här. Det är en blindvägg och det är två som ska ställa sig med ryggen mot väggen. En ska stå och guida på den sidan. Nej, satan. Jag tror Ola ångrar sig lite här. Ja, jag guidar. Du guidar. Ja, ja. Varsågod, ställ er på era platser. Ville och Ola. Det är blindväg. Ja, jag vill ha en blindväg. Ja, en blindväg. Det hänger på dig, Erik. Måste... Fan, det snöstar i blindväg. Ja, jag vet. Det hänger på dig, så här. Kolla nu vad Joel gör nu. Wow, där. Ja. Var det där du fick ont i huvudet? Ännu mer ont i huvudet. Bra, koncentration. Wow, han fortsätter. Skallar lite till mig. Det dunkar bort mina nerver. Wow.
fortfarande inte snacka heller. Du får prata också. Prata också. Vad jävla drömmen. Vad fan? Fan, trodde du bara klara av det? Wow. Jävlar, vad annat. Nej, men att vara van med det där, alltså... Nej, komma in där och show. Det där jippot, liksom. Nej, jag vet att min lilla syster var med här. Var hon med? I publiken. Ja, i publiken. Ja. Och hon började asgråta. Nej. Hon stod och grät och skrek för att vi förlorade. Var det så? Ja. Så produktionen var tvungen att gå fram till henne och sen lugna ner henne. Tror ni att det där är hans stoltaste alltså, programledarroll, eller? Nej, jag tror fan inte det. Alltså. Vad tänker du om det där då, grabbar? Det var väl inte det stoltaste någon av oss har gjort, kanske? Nej, alltså, jag måste säga att det var, jag är inte helt övertygad om hela konceptet. Liksom. Nej. Nej. Nej, jag tror det funkar inte riktigt i Sverige. Liksom. Ja, men det är verkligen allt för våran reagera. Undrar om det finns några mer godbitar man kan reagera på? Jag har hört snackat om att det finns blooper på Wild Kids. Ja, just det. Så det vore asfett att få tag på. Det skulle vi behöva komma åt. Mm, verkligen. Och kolla igenom. Men det är verkligen allt. Glöm nu inte att prenumerera för det här fina avsnittet av Hål i väggen. Ja. Det här är ju kult, så att säga. Ja, precis. Men nu har vi egentligen, vi har genomfört den heliga cykeln. Mm. Liksom. Ja, just det. Vi har betat av Kulans barndom. Ja. Nu. Ja, det är verkligen allt. Jag hoppas att kul att kolla på. Det tyckte inte vi. Det var ganska mellow där programmet. Ja. Men vi ses nästa avsnitt. Puss på er. Hej.